Ja, det är utsikt från fönstret på lägenhetshotellet igen. Och det är för tredje gången den här eftermiddagen en broöppning här på Turingegatan. Och i Södertälje kanal kommer något snart. Där nere har vi... Ja, just det. Kommer jag inte ihåg just nu. Den vägen kom jag från busshållplatsen. Det är ju passande nog just nu, det inte går pendeltåg fram till Södertälje centrum heller, utan bästa passningen var från buss från Östertälje. Buss 787 till Köpangatan, en hållplats som ligger strax bakom de husen som ni ser just nu. Får se om båtskvället kommer inifrån eller utifrån just nu. Kan komma en stund. Kan ta en stund. Skulle vara intressant att se någon statistik på hur ofta det händer. Jag förstår om det inte är igång på nätterna. Jaha. Där går man alltså också. Intressanta. Ska bli intressant att lära sig allt om trakten. Det där som är sjukhuset möjligen, det skulle ligga ungefär där på snett mot kartan. En gubbe som har sett att jag filmar och är mycket nyfiken att titta hitåt. Bil. Där är han. Ja, det tar sin modiga tid alltså. Ja, ungefär så här såg det ut. Elektroniska hörnet just nu på den andra sängen. Och även på sängen jag knoppade i. Det räcker med en tror jag, men bägge kuddarna verkar behövas. Se om det kommer någonting här nu då. Verkar som det kommer från inifrån. De står och tittar ditåt. Nu har vi något här. Nu har vi en sax här. Kommer fram här bakom brospannet. Kommer då? Nu så. Wow. Var det den enda masten som var för hög? Ja. Så går det till i Södertälje. Ja, men den är lång, eller också så är det två olika. Ja, det är nog en lång rackare. Ja, då har jag ganska högt där också. Ja, det är fascinerande. Och så att man har samma grej vid motorvägen också. Ja, där var det rejäla doningar. Här har det. Nu är den klar. Wow.
chansen. Det verkar som den bortre klaffen är längre. Lite skärmigt också. Så otroligt i, ja, jag har filmat i 5:45 nu. Och så länge har de fått stå här nu. Minst, för jag drog igång när det redan var upphissat. Redigt gäng som har väntat på andra sidan. Det var lite seg i starten, men det var... Det kom sig iväg i alla fall. Ja, så går det till i Södertälje.